Ja, jag ska berätta lite hur man gör då när man täller en dalahäst. Man får ett ämne som är tillsågat. Sen får man göra resten med kniv. Och var man sen börjar, det är liksom en som man... Det är olika för alla, så att det bara börjar i en ända så ska det bli en häst till slut. Och det som är A och O när man gör en häst, det är att man får en bra kniv. Och det har jag lyckats få till ifrån Mora kniv. Som gör bra knivar. Som det är bra stål i. Som håller skärpan. Sen är det lite olika hur jag kan använda en kniv. Ja, i den här storleken ungefär. Ja, kanske mellan 50 och 70 hästar. Men det är väldigt individuellt hur man använder kniven. Det är teknik. Hur man använder kniven och det som gör att man kan använda olika. Det är lite speciellt när man täller hästar. Man använder inte kniven som en snickare gör, utan man håller i stort sett kniven inne i handen hela tiden. Sen har man tummen som gör att man inte... Han är som en säkerhetskontroll, kan man säga. Och trä som man använder för att göra hästar av, det är 4. Det är så gott som 99%. Det som jag har här, det är faktiskt ett undantag. Det är lill som vi ska prova lite grann om man kan använda. Och det är ganska snarlikt 4 att tälja i. Spetsen är väldigt viktig på kniven. Det är där man använder till 99%, kan man säga. Och att tälja en sån här häst, det tar ungefär den här storleken, ja, 15-20 minuter ungefär.
när man täljer hästar så får man liksom känna efter hur fibrerna går så att man täljer med fibrerna och inte emot. Och täljer man mot, då dyker kniven, då blir det ett jack. Precis som det börjar där. Där var det mot. Och det som är viktigt när man täljer det är att man ska skära så man kan se hur att spånen rullar. Då skär den riktigt. Då räcker kniven mycket längre. Täljer man rakt över 90 grader då blir kniven slö bara på uppskattningsvis en 5-10 hästar. Använder den riktigt så kan du göra 50. Det började lite så smått, ungefär 1985. Jag fick en sjukdom som jag fick vara sjukskriven så jag fick vara hemma. Och då var det så att jag var bekant med ägarna, eller med sonen här på Nils Olsson. Så jag frågade om jag fick prova att göra några hästar. Så på den vägen började det. Det var då jag började lära mig, men sen var det uppehåll ända tills i stort sett man kom upp i pensionsåldern. Och då ville man ha någonting mörka vinterkvällarna och syssla med. Det är vad de vill ha varje gång. Men
Det här är väl den största jag brukar göra. Jag tar på handleden men annars för stor. Nej, jag brukar sitta på morgonen, då brukar jag göra 5 stycken ungefär. Lite mindre storlekar då. Det här är en 15 centimeter, brukar göra 13 annars. Det här som är ett litet prov som de gör här på fabriken, att man gör i träslaget lind. Och fördelen med att använda lind, det är att man behöver inte blötlägga furan för att den är så hård i sig. Och då tar det, knivarna tar det mycket stryk så att man måste lägga dem lite blöt då, så att då blir ytan som man har bearbetat, den blir mjuk och fin. Så det händer ingenting, så att när man täljer bort det sen det som ytan, så att det händer ingenting. Så nu får flickorna och pojkarna i målningen ta hand om den. Sen kommer den att fara ut i Europa och världen. Här är färdigt älg. Så.